filmat en helt ny video. Denna video tänkte vi köra Game of Thrones, fast vi är lite få. Det är bara vi två. Nej, det är jag också. Du ska inte vara med. Det är vi två. Jag vill vara med. Och vi håller på att ringa vår kompis Nils, se om han vill vara med. Så vi ses när han har svarat. Nej, klart. Tyvärr så svarar han inte, så vi lite få. Eller han ringer en gång till. Och om han inte svarar nu så blir det tyvärr bara en edit. Därför vi är lite för få. Men vi kanske gör en till video om han svarar sen. Ja, så. Nice. Vi ses om han svarar eller om vi kör en edit. Mm. Om han svarar så kommer vi köra, fast om det blir en... Okej, okay. Så vi ses för editen.